Yeah! Yeah! Oh! And we live, Jung? Jag såg det när jag såg tåren. Jag bara, här är skammen för det är rött. Vad är det för någonting ens? Jag undrar vad det här är. Det kanske låter bra. Nej, det är en till här! I trappan! Vilket håll! Nej! Åh gud ass! Nej! Här går det bra. Jävla fan! Ja, den tiltar rätt. Det törs hela vägen här.